Säsongens. Jag heller. Knaprig. En våffla. Lätt som en plätt. En hamster. Det finns en stor lagerlokal bakom varuhuset. En 50-lapp. Är du bra på att laga mat? Ska jag blanda ner vitlök och lök i såsen nu? Var kan jag köpa det? Jag har lite bråttom. En fikarast. Aisha har vunnit matchen. På en galge på balkongen. Att klä sig. Jag älskar att baka kakor. Jag borde ha blivit bagare. Ficklampan blinkar i mörkret.
Kanelbullen. Kanelbullarna. Att skynda sig. En fluga. Det var sommar och skogen var grön. Ska vi gå till parken? I fjällen. De har båda väldigt artistiska personligheter. Att putsa. Jag tog på mig. Jag lagade mat igår. Nere i dalen finns en å. Ingen är så stark som hon. Fotbollsspelarna i England tjänar bra. Att låna hennes bil. En björn. Han gick in i hissen. En regnrock. I tisdags. Ett husdjur.
Att ha långtråkigt. Kol. Jag har flyttat till Myntgatan 5. Att stå. Vilka bra konserter. Isvin. Typisk. Ha tummen mitt i handen. En jul. Mellan skål och vägg. En flicka. Flickan. Fällningen. En njutning. En överraskning. En värld. Vad har du gjort med din nya cykel? Ett litet land. Många små länder. Idag hjälper jag dig. Igår hjälpte jag också dig. Hanna hälsar på en kollega som är sjuk.
Sockervadd. Varför har du sökt den här tjänsten? Rör i soppan då och då. Tycker du om stark mat? Räkan, räkorna. Att dekantera. Att ångkoka. Öland har många stränder där man kan bada. Jag såg Petri i morse. Har du sett Sonja? Att motstå. Att klappa. Kedjan är gjord av stål. En druvsort. På morgonen dricker jag hellre kaffe än te. Han ska resa till Sverige i sommar. Att vara. Var. Förlåt. Dessutom är det billigt.
Många gamla hus är vackra. Husen i Stockholm är gamla och vackra. Johan. Är Danmark mindre än Sverige? Populär, populärt, populära. Att steka. Jag tycker om det här vinets textur. En blankett. Bra och dålig. En halvtimme. En smärta. Min katt skulle få ungar. Kan du hämta 6 ägg? Flera katastrofer drabbade området. En glass. Island. Jag hade bråttom. Fyra. En ost.
Där ligger 1 kilo färska apelsiner. Apelsinerna är färska. Ett löv. Hur mycket blir det? Framför allt måste vi arbeta mot rasism. Hej! Ursäkta, var hittar jag äpplen och tomater? Tretton. En barrik. En mamma och en pappa. Att baka. Arne skriver på ett arbetsavtal. Först måste du slå på datorn. Tjugo. I vilket konserthus var det? Att karamellisera. Min mamma är politiker.
havets frukter. Jag tycker inte om lemonad.